Jag har också på mig. Kom då. Jag var ju en sån där som lätt. Där har den varit hade väntat något på honom. Såg den ut. Kom då Alba. Var är du? Då får jag ett larm nu. Då viker vi av till brandstationen där nere. Så, det är bara att åka. Ja. Då får ni köra först. Ja, vi kör först Alba. Håller du i dig då? Hej då kompis. Hej då. Roligt va? Går det bra gumma? Ja, kul! Hoppa det och studsa det! Nu åker vi fort ner. Lite till som har åkt. Roligt va? Det var mamma här. Här kommer mamma. Nu sticker vi in och de åker ikapp oss. Vad sa du? Jag fastnade. Ja, så.